I det här avsnittet så ska vi kolla på ekvationssystem. Och ekvationssystem, de kan lösas med hjälp av tre olika metoder. Grafisk lösning, substitutionsmetoden och additionsmetoden. Men vad innebär ett ekvationssystem? Jo, definitionen lyder att ekvationssystem är en uppsättning av två eller flera ekvationer som ska gälla samtidigt. Och en lösning till ekvationssystemet innebär att lösningen gäller för alla ekvationer som finns med i ekvationssystemet. Och om ett ekvationssystem har två ekvationer så skrivs det på följande sätt. Man har en klammer som omger de ekvationer som man har med i systemet. Om man har fler än två, då skriver man med dem nedanför varandra. Och lösningen till ett sånt här ekvationssystem, det fås genom att man hittar de y-värden och de x-värden som löser alla ekvationer. Eller som är en lösning till alla ekvationer. Och för att hitta de här lösningarna, då kan man använda sig av de tre metoderna som presenterades innan.